Snurre Snigel. Skriven och berättad av David Lundeteg. Vilgot låg under täcket i sin säng. Det var sommarlov och hela dagen hade varit ute och lekt. Men nu var det kväll och det var dags för att sova. Men först skulle pappa berätta en saga. Det hade nämligen pappa lovat. Har du hört berättelsen om Snurre Snigel? Det hade inte Vilgot. Bra, då börjar jag berätta, sade pappa. Snurre Snigel var egentligen ingen snigel. Han var en snäcka. Men eftersom alla trodde att han var en snigel blev han kallad så. Och eftersom han var en riktig snurrare blev han kallad för Snurre. Därför var hans namn Snurre Snigel. Snurre Snigel snurrade sig fram på landets gator. Snurr, snurr lät det när han korsade sig fram mellan vattenpölarna. Snurre gillade när det regnade. Regn och vatten, det var det bästa han visste. När han hade fått nog av allt vatten gick han in i sitt hus som han bar på ryggen. Där inne hade han allt han behövde. På kvällen undrade Snurre om alla djur var lika lyckosamma som han och också bar sina hus på ryggen. Nästa dag ville Snurre ta reda på detta. Först gick han till Marianne Myra och frågade henne. Marianne, har du något hus på ryggen? Nej, vi myror måste ta ett strå i taget och lägga det på stacken där. Vi måste alltså bygga vårt hus helt själva, svarade Marianne. Sedan snurrade sig Snurre fram till Stefan Spindel som höll på att bygga ett stort nät där han skulle fånga sin mat. Bor du i ett hus på ryggen? Frågade Snurre. Nej, jag bor i det lövet som hänger där borta som jag har vävt ihop till mitt hem, svarade Stefan Spindel. Oj då, tänkte Snurre. Är det bara jag som har en sån tur som är född med ett färdigt hus på ryggen? Efter lite mellanmål snurrade sig Snurre fram till Figgefågel som var gömd mellan all vass. Var bor du? Frågade Snurre Snigel. Jag har precis gjort i ordning ett bo av gräs som jag lägger några fjädrar på. Här ska nog mina fågelägg trivas, svarade Figgefågel. Allra sist på dagen träffade Snurre Beatrice Bi som såg ut att arbeta hon med. Beatrice var inget vanligt bi. Hon var nämligen drottning i hennes birike som hon höll på att göra färdigt. Det måste vara färdigt när de andra bina kommer, sade hon stressat. Snurre Snigel snurrade sig in i skalet efter en lång dag. Snurre var trött efter allt han hade varit med om. Tänk att inte han behövde bygga sitt eget hus, utan han hade fötts med det på ryggen. Och tänk att han inte behövde göra mer än att snurra sig in i det när det var dags för att sova.
Pappa, jag är lite som Snurre Snigel, sade Vilgot. Hur menar du då, undrar pappa. Jag har inte heller behövt bygga något hus till mig. Jag behöver ju också bara krypa in under mitt täcke när det är dags att sova. Undrar om alla barn har det som jag, sade Vilgot. Godnatt, sade han sedan och kröp djupare in under täcket. Godnatt, svarade pappa och släckte lampan.